Hallå? Hej, det är jag. Hej! Jag har en överraskning. Överraskning? Josef, kan du komma in? Ja, okej, men det får gå snabbt då. Jag måste ju hämta Evelyn nu. Christian ringde. Sa du något? Han kommer i helgen. Va? Hur länge ska han vara här då? Typ på söndag eller? Du. Jag ska berätta. Jag måste sticka nu alltså. Okay. Vi kan väl ringa varandra sen. Jag försöker ringa dig. Mm. Okej. ...1500 kontanter. Alkohol är förbjudet och du vet vad läkaren har sagt om det och medicinen. Här har du 2 citalopram. Nej, det är Christian. Hej. Hej. Fan vad fin du är. Kom. Vet du hur skönt det ska bli att komma hem nu alltså. Som det var förr. Och den här lukten. Vem ser det här? Det är grannens. Alltså de är... Jag flyttar in i Hallbergs gamla hus. Han hjälpt mig en del med huset. Alltså han är hantverkare. Ja, bra. Släpper jag. Hörru, kom. Du, vi måste prata. Men kom, sätt dig. Jag ska visa en sak. Men kom, du kommer älska det här. Tycker du är fin?
Ja. Du. Du. Christian, vänta. Christian. Uff. Nej, men skit också. De är redan här. Vilka då? Ja, det är Berra. Han skulle fixa lite fest. Alltså, du. Min första permission. Vi sätter på oss något fint, okej? Okay? Kommer du? Du har väl inte tänkt dricka? Men vi kan väl stanna hemma istället? Men jag lovar inte att dricka, okej? Okay? Du. Jag behöver inte stanna så länge. Skynda dig och sätt på något snyggt. Jag skulle bara ta lite luft. Skönt. Kallt det. Så jävla kallt alltså. Svinkallt. Men, vad ska vi göra för ni Sofia där? Du fryser. Alltså jag svär, luften är fan inte likadan här utanför alltså. Alltså det är helt sjukt alltså. Ja, det vet du väl. Kom inte ihåg. Vad fan är det, Robin eller? Jesus, vad stor har blivit. Kom hit för att känna på det. Oh, Jesus, va? Vad tungan är, vänta du. Du, ska visa dig en liten grej. Kolla här. Oj, shit, du är ju bra. Så, okej, kolla. Åh. Va? Du fixar en vit tid i dig sen när du blir stor. Eller hur, Sigge Freud? Ja, nu går han också. Det var han. Skål, brorsan. Jag vet att du vill. Fan, 3,5 år. Fan, man har förtjänat den här. Det är klart. Ska du inte gå ut till de andra tjejerna i köket? Men vad fan har du på med? Är du dum i huvudet eller? Men vad fan? Tog du att tända då? Stanna den där för fan. Stanna den där för fan. Han har ett glas på drivet. Jag vill inte gå hit över huvudet. Det var du som inte går. Kväll. Varför inte en tredje kväll? Sluta då! Förlåt du. Fan, det var inte meningen. Shit. Du, det var inte helt... Madeleine. Men du, jag har ju sagt förlåt ju. Va? Jag visste hur det skulle bli. Men, vad gör du för något? Jag ska ringa en taxi. Men så fan heller att du ska. Du får stanna här nu.
Det är den enda kvällen vi har tillsammans, fattar du det? Christian. Ja? Lugn. Men vad fan, hon tänker ju för fan bara dra ju. Låt henne åka. Sov här. Fixas imorgon. Ge mig telefonen. Du stannar här nu. Du tänker fan inte sticka innan festen är slut, fattar du det? Vad håller du på med? Du kan inte bråka med Maddie nu. Skit i det nu. Så jag vet inte vad fan hon pysslar med. Hallå? Tack. Gud vad schysst, tack. Hallå? Madeleine, kan du höra mig? Ja. Var är du? Har det hänt något? Nej, jag ska åka hem nu. Jag tar en taxi. Var är du? Ska jag komma? Vad var det där? Nu var taxin. Jag ska åka hem nu. Visst du skulle bli. Han är ju inte ändå alls. Du vet inte vad när han. Hur han blir när han blir full. Madeleine, är du där? Madeleine.
Du? Madeleine, kan du inte komma ner och prata lite? Fan, jag är så jävla ledsen, jag. Det var inte meningen, fattar du? Jag vet inte vad jag ska säga, förlåt. Jag är så jävla ledsen, fattar du? Du kan väl bara komma ner och prata lite, jag. Du, Madeleine! Jag mår så jävla dåligt, fattar du? Hur känns det? Nej, men det känns bättre. Bra. Jag vill ha mer vin. Okej då. Men jag måste ju upp tidigt imorgon. Jag ska åka skridskor med Evelyn. Öppna inte. Nej, men det är lugnt. Jag stannar kvar. Ah, ta det lugnt, jag kommer. Kan jag hjälpa dig? Vad gör hon? Vem då? Vad gör hon? Madeleine. Vad fan gör du? Kom, vi slår henne. Kom! Släpp henne. Du ska hålla köpten när jag pratar med min fru, fattar du? Jag ska sluta! Vad knullar du med henne, eller va? Gör det? Svara! Christian! Hur rätt att bli? Orkar inte mer. Kom här! Christian! Thank you.